Allihopa, så jäkla gött! Det här är 100% på Robinson-tävlingen. Tävling och tävling, det var ju mer en kross. Det var kross. Eller hur, vi krossade dem. Jäkla gött! Det är det absolut viktigaste att ta med sig från den här segern, känner jag, att vi är så mycket starkare. Ja, vi hade så mycket bättre taktik än vad de hade. Jag tycker det kändes mer som ett lag än vad de gjorde också. Ja, vi är ju alla pushar varandra bara. Och Tobias, alltså vilken jävla snubbe. Alltså, Tobias förvånar mig mer och mer varje dag. Där tog du din tredje pinne! Han är så jävla duktig och jag är så fruktansvärt imponerad av honom. Och det är härligt att se att en sån kille kommer in och knäpper de här muskelknutarna på fingrarna. Det är riktigt, riktigt, riktigt häftigt faktiskt. Men jag måste bara säga att ni peppar mig som fan alltså. Ska du börja säga, jag blir så jävla taggad nu. Du ska fortsätta bli taggad. Ja. Tobbes insats i tävlingen är helt makalös. Han är en makalös man, så otroligt duktig. Så han säger att ni peppar mig så bra, ni peppar mig så bra. Ja, men det är inte alla som plockar fram det. Det är väldigt, väldigt få människor som har det han har. Han är väldigt unik. Det var så jävla. Nej, men det känns som lite som min gren där. Jag är bambu. Bambu. Det känns som min. Det är nya smeknamnet. Bambukungen. Bambukungen. Och det känns helt okej, tycker jag. Så det får jag börja skriva på CV:t.